Susanne Gunnarsson kan det här med kanotmaraton. Hon är regerande världsmästare. Och är det här någonting man kan jämföra med Vasaloppet och Vätternrundan? Och ja, det är det verkligen. Och det är en fantastisk miljö man paddlar i. Alla dessa slussar och det är en suverän miljö. Jag tyckte det var första gången jag körde var förra året och jag har varit helt imponerad. Jag tänker fortsätta tills jag är 50. Men jag kan ju alltid hålla på med. Susanne Gunnarsson gör lyften i världsmästarfart. Ofta avgörs elittävlingarna här och Susanne vann VM just tack vare snabba förflyttningar. Mycket springande just nu. Det blir lite mer paddling nu här. Hon vinner damernas lopp på 18 kilometer fullständigt överlägset. I Sverige saknar Susanne konkurrens på de längre distanserna. Och herrarnas maraton från Karlsborg till Sjötorp tas hem av Tom Krantz från Malmö med gamle OS-silvermedaljören Tommy Karls på andra plats. Och som därför också samlade världseliten. Start vid Vättern i Karlsborg. Målet ligger 42 kilometer bort vid Vänern. Distansen är maraton. Och kanotisterna måste först ut på den blåsiga Bottensjön innan de får gå in i mer lugna vatten i Göta kanal. K2-klassen hade samlat bäst startfält. 10 nationer och alla de bästa var med. Och så börjar farledens alla slussar dyka upp. Det första lyftet blir i Forsmark. Det är trångt och det går stundtals ganska hett till. Mot första etappmålet, 12 kilometer från start. Sen blir det omstart längre upp efter banan för att distansen ska bli exakt 42 kilometer. Engelsmännen Lawler och Harris i ledningen. Men svenskarna Magnus Sköldbäck och Tommy Karls har en bra position. De tog bronset vid förra VM. För den andra svenska kanoten gick det så här. Tim Krantz, Stefan Gustafsson kapsejsar i trängseln och i huggsexan ute på sjön. Det är tuffa tag i maraton. Britterna går in etta efter etapp ett. Sydafrika tvåa och så är Sköldbäck Karls på tredje plats. Bra med. Materialet går hårt åt. Det kan bli ett slagsmål och det är lätt man kan få paddelbruten eller det kan roderproblem och sånt där. Det är mer vanligt än att man ramlar i. Och roderproblem är det på svenska kanoten. Fram med filen. Omstart och svenskarna hänger fortfarande med i täten. Men det är viktigt att lyckas med lyften. Här kan man både vinna och förlora ett lopp. Jesus! Är det någonting som ni är specialtränare? Att ni är ute och tränar lyft? Springer omkring? Ja, det händer. Det händer. För oss själva så ingen ser hur tokigt det ser ut. Dumma vi är. Nej, men vi kör väl där också. Inte så ofta då, men det är klart det händer. Man måste ju trimma till allting då. Magnus Sköldbäck på vätska genom slangen. Och Tommy Karls som var med redan vid OS i Los Angeles och tog OS-silver i K4. Nu paddlar han bara maraton. Det är England, det är Sverige, Ungern, Sydafrika, Finland. En klunga med de bästa har utkristalliserats. Totalt ska 11 sådana här lyft avverkas. Och de blir allt tyngre och jobbigare trots att kanoten bara väger runt 10 kilo. En kvar bara, en kvar. Det är en lucka nu till de andra filmarna. Vem är det nu till den här man? Vem är det nu till den här man? Men 5 kilometer från mål, då rycker engelsmännen och långt där bakom Sverige, Ungern och britternas andra lag. Ivan Lawler och Steve Harris vinner Göta kanalloppet och blir därmed favoriter till maraton-VM i höst. Och Magnus Sköldbäck och Tommy Karls, de klarar andra platsen i spurten vid målet i Sjötorp strax före den ungerska K2.